Har vi startat dagens V75 omgång 2, Sundens Virvel öppnar bra. Det gör också 5 Human Behavior och 7 Adrien de Noor. En tuff öppning. Stefan Söderqvist är nu främst med 2, Sundens Virvel. Vilken taktik väljer han? Ja, han ser ut att vara beredd att släppa Erik Kjör som jag misstänkte stenhårt för att få ledningen, och i det här höga tempot så varken jag vill, åtminstone möjligtvis att han hade kunnat, men han vill inte Stefan utan släppte. Den stora favoriten 5 Human Behavior är i täten före 2 Sundens Virvel. Hästen som är först i andra spår 7 Adrien de Noor. 3 på innen ett jamanisk guide. Det har gått ganska fort det här första halvvarvet. 1.12,9 är kilometertiden för nummer 5 Human Behavior. Och nu kommer Erik Adelsson att få bestämma tempot precis som han vill. För ingen vågar utmana favoriten i det här läget. Nej, det kommer säkert att bli stilt i fältet nu. Intressant var ju att Human Behavior visade sig kunna öppna riktigt fort. Han har ju varit aktuell för Elitloppet senare här på bakkanten. Och för att vara med i de sammanhangen så vill det till att man är rask första biten. Och den egenskapen har uppenbarligen Human Behavior. Som andra häst i andra spår, nummer 6 Raggaren. 3 invändigt ett jamaniska. I tredje häst i andra spår, nummer 3 Hi-Fi Eko. 5 Human Behavior inleder varvet på 1.16,3. Hittar du någonting nu som talar för favoritförlust? Du hittar ingenting före loppet? Nej, jag hittar ingenting nu heller, och jag är övertygad om att professorn hittar heller ingenting. 900 meter kvar till mål 5. Human Behavior fortfarande i täten som fjärde häst i andra spår. Nummer 4, Twice More. 50 ytter har 10 Ars Lille John. Allra sist i andra spår, nummer 8, Winnie Victor. Nu går de ut på vårt långsidan. Erik Adelsson, den som har vunnit flest lopp i landet så här långt. 84 fullträffar. Han är på väg mot sin 85. Det har ingenting tydligt i det här läget på att han skulle förlora. Ut i tredje spår försöker nu nummer 6 Raggaren dra med sig i det avancemanget, nummer 3 Hi-Fi Eko. Men samtidigt har Erik Adelsson dragit upp tempot rejält nu bakom 5 Human Behavior som rycker undan, är på väg att lämna sina konkurrenter redan nu 400 meter från mål. Ja, han la in en ny växel som de andra inte kunde svara på. De övriga ser ju verkligen ut att ha det jobbigt medan Human Behavior på spänstiga ben bara drar ifrån dem. Innanför upplopp, Erik Adelsson sneglar lite åt höger, men han behöver inte göra det någon fler gång för 5 Human Behavior är fullständigt överlägsen i V75s första avdelning. Hur bra är den här hästen egentligen, Thomas? Ja, det vet vi ju inte förrän han får möta riktigt bra hästar. Han har provat i gulddivisionen, hade inga problem att glänsa där heller. 5 Human Behavior vinner V75-1 enkelt. En 14. Liksom Human Behavior av Erik Adelsson. Längst ut kommer han att komma i starten. Det handlar om kort distans. Starten går iväg, det är en jämn öppning där dock nummer 6 Protection galopperar. På väg mot täten nummer 3 Vea som får 4 Disudenit på utsidan och så hamnar 7 Daikiri Sting illa till. Ute nästan i fjärde, femte spår ingången av första sväng. Galopp för nummer 1 Gloria Ekegård. Här Erik Adelsson lyckades inte träffa alldeles rätt med Daikiri Sting från springspåret, och gör man inte det då hamnar man på mellanhand precis som Erik har gjort. Måste forcera fram via tredje spår upp mot den ledande nummer 3 Vea. Galopp också för nummer 10 Path and Brook. I täten 3 Via tillsammans med Jim Frick som inleder 500 meter på 1.14,6. Följs i rygg av nummer 4 Disudenit, 7 Daikiri Sting först utvändigt. Andra ytter nummer 11 Annabelle Hall som 5 Torsas Min Brick. Sedan följer 10 Path and Brook, 8 Lapangse, 5 Valuta La Vec, 13 Dream Valley Ohm. Och 900 meter kvar till mål. Kan Rune Andersson ta en dubbel med 7 Daikiri Sting? Jag har svårt att tänka mig att hon är så pass bra så att hon från dödspositionen, alltså snett utanpå ledaren utan draghjälp, kan vinna loppet. Via har ju strålande form, fick ledningen ganska enkelt och trivs där, även om vi inte har sett henne där så ofta. Vi vet att hon är svår att slå. 15,4 tempot första varvet via tredje spår 11. Annabelle Hall ännu längre ut kommer nummer 8 Lapangse i fjärde spår. Samtidigt som 7 Daikiri Sting tröttnar. 3 Via får 8 Lapangse utvändigt. Hästen som är ute i tredje spår vidare 13 Dream Valley Ohm. Luckan nu för nummer 4 Disudenit. 3, 8 eller 4? Ja, det är ju ändå så att Disudenit är ju hästen som har fått loppet. Kommer du i tredje spår och hennes avslutning vet vi är Sylvas. 3 Via är främst till upploppets början för 8 Lapangse. Så kommer nummer 4 Disudenit närmare och närmare. 3 Via leder fortfarande. 4 Disudenit och 13 Dream Valley Ohm är det som tar upp jakten. 3, 4 eller 13. 3 hästar inblandade i striden, men nummer 3, Via Jim Frick, håller undan och tar hem V75-2. Både tur och skicklighet för att hitta dit. Favoriten 2 nu
Herkules från ett mycket bättre utgångsläge spår nummer två. Släpper bilen iväg i fältet. Det är en relativt jämn start. Galopp dock för nummer 9, Indycar. Tony Cleus öppnar bra på väg mot täten. Får fyra Stefano Pueblo på utsidan. Ut i tredje spår nummer 8, Royal Drew. 10 Gordon Swing. Don Widegren, vit och grön kusk, har hittat någon position som liknar just nu. Sjätte plats. Ja, han är som heter tredje par utvändigt, och något tredje par invändigt kommer det inte kunna bli. Tony Cleus blottar Royal Drew på utsidan. Ryggledaren nu nummer 4, Stefano Pueblo. Örjan Kihlström i täten bakom favoriten, inleder 500 meter på snabbt sätt. 12,9 är kilometertiden. Ja, man körde väldigt tufft och lät inte Örjan Kihlström få sin ledning billigt, utan var många som hoppade och provade, och framförallt så körde man om positionerna och om andra och första spår här. Via tredje spår avancerar nu Håkan Eriksson bakom nummer 6, UFO Brookline. 6 UFO Brookline som har gjort 4 starter hos Håkan Eriksson. Väntar ännu på första triumfen. Det finns fart i den här hästen. Nu har han gått felfritt. Han brukar galoppera. Kommer att hamna utvändigt. Det ledande favoriten, 2 Nucleus, 4 Stefano Pueblo i rygg. Andra ytter 8 Royal Drew, 3 Stianera spår, 3 Nina Sapars. Varvet går efter en 15,6. 3 på innan ett Speedy Pride. 4 ytter 10 Gordon Swing. Invändigt sedan 11 Albin Rating. Han följer en duo i andra spår bestående av 5 Giftman, 7 Gima Spolero, allra sist 12 Falnos Destiny. Det är positionerna det, Thomas. Ja, och vi kan nog inte förvänta oss att Gordon Swing från sitt köläge här ska kunna blanda sig i slutstriden. Man har kört tufft där framme, och Nucleus ser förvånansvärt pigg ut trots att han har varit utsatt för press länge. Örjan Kihlström som har kört nummer 2 Nucleus vid ett tidigare tillfälle. Då blev det en enkel seger. Hästen har vunnit ett V75-lopp tidigare i år och har dokumenterat god form. 6 UFO Brookline kämpar utvändigt. Nu kommer via tredje spår Lars Wester bakom 3 Nina Sapars. Skuggas i tredje spår av Dan Widegren bakom nummer 10 Gordon Swing, som verkligen gör allt för att hästen ska få ett bra lopp. Ja då, han ser ut att ha lite kraft och kvar och får nu en fin sista sväng här. Men frågan är, kan han göra någonting åt Nucleus? Ser ni som morskan ser ut fram i ledningen? Örjan Kihlström, han tittar åt höger hela tiden. Vad funderar han på i det här läget? Ja, han vill ju naturligtvis kolla så att ingen kommer ut i rygg, men han vill framförallt vänta in på upploppet och sen släppa av honom. Nummer 2 Nucleus rycker undan vid upploppets början. 4 Stefano Pueblo får luckan. Mittebanan 3 Nina Sapars. 10 Gordon Swing kan inte. 2 Nucleus före nummer 3 Nina Sapars. Långt ut 7 Gima Spolero som han spurtar. Han hinner inte fram. För favoriten 2 Nucleus vinner. Örjan Kihlström, en ny seger för honom. 10 Gordon Swing en bit bak. Vunnit en stor del av loppet. Allting tyder på att det kan till och med vara så att det avgörs här. Startögonblicket extra viktigt. 2 Moongate öppnar riktigt bra. Mellan hästar också nummer 5 Hard Value. 6 Conrad Swift får ingen ledning, för den har Torbjörn Jansson tagit med nummer 2 Moongate. Får 6 Conrad Swift utvändigt i tredje spår. Olle Goop bakom nummer 7 Last Party. Galopp för nummer 9 Tenline. Torbjörn Jansson skickligt med 2 Moongate direkt till front. Ja, jag sa att han inte skulle våga ladda fullt ut, men visst vågade Torbjörn, och visst höll det också. Klockrent i trav och klockrent i ledningen. Det var ingen snack om saken. Och Konrad Svip har nu hamnat i den otacksamma positionen snett utanpå ledaren. Gate kommer strax upp till den första mellantiden. Den vi noterar efter 500 meter som har travats på en 15,5. 6 Konrad Svip först utvändigt. Rygg på ledaren nummer 5 Hard Value. Sedan följer som andra häst i andra spår nummer 7 Last Party. 3 på innern Stig och Johansson bakom nummer 8 Krista Brick. Utöver om denna nummer 1 Favorina Neo som körs av Jorma Kontio. På innern sedan 12 Jakin med Björn Goop. Som fjärde häst i andra spår 3 Sprocket Sim. Med sist utvändigt 4 Extreme Gold. Så allra sist nummer 10 Rydén Sembe. Det var som vi var inne på, Thomas, det som får ledningen får styra och ställa, och det är precis det som händer nu. Ja, tempot har gått ner rejält, och varken Torbjörn Jansson som leder eller Lennart Forsgren snett utanpå håller upp tempot alls, utan de försöker dra ner tempot båda två. Varvet efter en 18,3. Varsågod Hanske och Tommy. Det var inte riktigt en inledning jag hade hoppats på. Nej, jag trodde att jag skulle ta ledningen med 2. Varför snabb ut helt enkelt? Vad gör han nu, Lennart? Han dämpar tempot. Han trivs bra nu när han sitter och hästen är starkare, så jag känner inte mig slagen. Johan? Ja,
800 meter drygt kvar till mål. 2 Moongate, 6 Konrads VIP sida vid sida. Inget avancemang från hästarna bit ner. Och nu kommer det första försöket till attack. Det är Jim Frick som är ute med 3 Sprocket Sim. Skuggas av 4 Extreme Gold. Men samtidigt, Thomas, måste vi inse faktum. Täthästarna bör ju ha riktigt mycket krafter kvar. Ja, de som sitter långt ner i kön får naturligtvis svårt att ta alla dessa längder fram till tätduren. Där Moongate och Tobin Jansson har fått bestämma, inte blivit utsatta för någon press. För nu när det är Lennart Forsgren som drar upp tempot och de övriga, ja, de kan inte haka på just nu i alla fall. Och Moongate har en längdförsprång till utvändiga nummer 6, Konrad Svip, bakom 5 har Value i rygg på ledaren som 4, nummer 7, Last Party. Men det handlar om de två förstnämnda, 2 Moongate eller möjligen nummer 6, Konrad Svip, som kämpar tappert. Ja, han har verkligen gjort det bra så här långt, men har fortfarande inte fått något grepp på Moongate. 2 Moongate, 100 meter kvar till mål, han har fortfarande greppet, 5 har Value, har krafter kvar i rygg på honom, får inte chansen. Torbjörn Jonsson vinner V75-4 med 2 Moongate. 6, Konrad Svip var duktig, han blev 3 i mål. I början på upploppet. Men är han också en kämpe? Ja, han ger aldrig upp. Han kan få oförmånliga löpningar, till exempel så kallad dödspositionen, och vinna därifrån också. Det har han gjort i så här tuffa sammanhang som V75. Mm, förra veckan. Han har kört 4 gånger av Per Lennartsson, vunnit 3 lopp. Där går starten. Vi har haft en omstart. Det var 5 gick. Galopp! Galopp! Galopperar favoriten. 3 Pride Porsche galopperar. Gör också andrahandsfavoriten nummer 11, Rubicon River. De två mest sträckade hästarna står och studsar jämsides 50 meter efter de övriga. 12 Gigolo Hörda galopperar också. 1 Carmola Sprints har tagit hand om täten för Sven Dyberg. Följs av 6 Olympic Lou, 5 JK Gate. Erik Svensson hamnar illa till och måste offensivt köra fram som första häst i andra spår. Prövar till och med för ledningen, tror jag. Ja, han tar väl en chans att trycka till här för att se hur det går. Däremot så är ju problem nu för Pride Pershing som har ställt sig, börjar få kontakt med fältet. Men nu har vi det här problemet att på den här smetiga banan så stänker det väldigt mycket grus. Frågan är, kan Pride Pershing ta i runda fältet? En 16,2 tempot första halvvarvet, och det var ett rejält speedryck som 1 Carmola Sprints och 5 JK Gate gjorde. Skaffade sig ett visst försprång till 2 Aces Dollar, och sånt där kommer förstås att ge mjölksyra sista 100 meterna. Ja, det var ju 2 utav outsiderna i loppet som hade den här duellen, och därmed har väl deras chanser ytterligare försämrats. När tempot bedarrar, då avancerar Stig och Johansson i tredje spår bakom nummer 4, Jättekärsk. Och han kommer att få positionen först i andra spår, samtidigt som 1 Carmola Sprints har varvat på en 16,6. Tredje häst i andra spår då, 6 Olympic Loop, 4:e utvändigt, gotlänningen nummer 9, Gute. Galopperar nummer 8, Louis Hycklinge på inner. Tredje invändigt nu 10, Verdi Broland, bakom 11, Rubicon River. Näst sist 7, Lord Chipsan, och favoriten 3, Pride Parsing. Han är andra sist, men det syns att han inte tar i. Han är inte ens i rygg på sina konkurrenter. Nej, han gillar inte det här, och det gäller väl för Per Wernersson att eventuellt chansa och styra ut honom i tredje, kanske fjärde spår in på raka nu för att han ska komma i fri från stänket, och då kanske han kan avancera. Jette Kask har ju gjort det från sin gamla startgalopp. Ett Carmola Sprints med bara 600 meter kvar till mål. 5 JK Gate är i rygg, först utvändigt 4, Jättekärsk. Stig och Johansson som inte vunnit något lopp tidigare idag. Möjligen att han ska ta hem en seger nu. Hästen som är ute i tredje spår är Olympic Lou med det passande namnet. Fortfarande ingen attack från Pride Pershing som springer där bak och bromsar och inte vill någonting. Och nu är det för långt fram för att han ska, även med en vass bot, ska kunna avgöra det här. Sven Dyberg leder V75s 50 avdelning med 1 Carmola Sprints när man svänger in på upploppet. Han jagas av den mer meriterade Stig och Johansson som har 4 Jättekärsk. 1 Carmola Sprints, 4 Jättekärsk närmar sig, kommer upp på utsidan, skaffar sig greppet. 4 Jättekärsk nu för 1 Carmola Sprints. Emma Rubicon River spurtar bra efter galopp. En mästare har fixat segern rätt för dagen med 4 Jättekärsk. 1140 meter. Vi släpper iväg Olympiatravet 2001 där. Galopp för Master ifrån innerspåret. Ten Royal tappar första biten snabbast, inte oväntat. Blue Fighter, norrmannen, vinnaren av nationernas pris. Ten Royal stegar in i första kurvan, men Johan Thomas, han är inte ovanligt hyggligt med. Visst är det så, Hanske, han har ju öppnat väldigt bra för att vara honom. Samtidigt som Ludwig Colgini tar över täten med 6 Revenue. Galopperar nummer 6 Revenue, 5 Blue Fighter behåller kommandot för 8 Gatsy Cast, och där bakom som 3 just nu nummer 3 Ten Royal, som strax, Thomas, kommer att sitta i ledningen. Det är ju fortfarande rejäl körning och högt tempo där framme, så att Jorma Kotto kan ju vänta lite grann, men han kommer
kommer här nu uppe som andra häst. Och det är ingen tvekan om att han är på väg till ledningen. Ett och ett halvt varv från mål så tar nummer 3 Etan Royal över täten i Olympiatravets final. Det är 800 000 som väntar till vinnande hästägare. Han har 8 Gatsy Cast som 2, som 3 nummer 5 Blue Fighter, som 4 nummer 4 Atom Test. Vart är då Baron Pepper? Just Stig Johansson tog det väldigt, väldigt lugnt i början, Thomas. Och hästen är sist i andra spår, allra sist i fältet. Han kom inte iväg speciellt bra, och när han väl började backa, då fanns det ingen plats till honom, utan han fick backa in i första kurvan tills han som sagt var allra sist. Nu har han en chans att avancera lite grann genom att hela de hästarna som sitter i andra spåret är på väg framåt, men ett Etern Royal i ledningen, ja, det går inte så. 13,6 på kilometer tiden, 3 Etern Royal för 8 Gatsy Cast, 5 Blue Fighter, först i andra spår 6 Revenue. 4 invändigt, nummer 4 Tom Test, 50 inner 2 Sahara Shadow, andra häst i andra spår 10 Styltan, sist på inner 9 Scandal Play, sist i andra spår 7 Baron Pepper. Etern Royal brukar ju leda med 20-30 meter vid det här läget av loppen. Det verkar ju som att han, trots att banan är fast och fin, inte får det travet att stämma riktigt. Jag har en känsla av att skulle han behöva öka ytterligare så kan det komma en kort galopp. Jorma Kontio försöker nu, och då skiftar hästen rejält i aktionen. Ja, det gör han, men än så länge så ser det någorlunda stabilt ut. Mitt i den där kurvan brukar han ha en liten punkt han kan galoppera. Han är förbi nu och nu rycker han ifrån. 3 Etern Royal kommer in på upploppet i klar ledning för 8 Gatsy Cast och 5 Blue Fighter. Jorma Kontio sitter stilla, hästen har bekymmer med aktionen. Det är 5 Blue Fighter som tar upp jakten. Han närmar sig faktiskt något här i slutfasen. 3 Etern Royal vinner inte lika överlägset som han brukar. Och han passerar mållinjen där, och det var ju en seger som blev ganska enkel ändå för 3 Etern Royal, som nu har vunnit 13 av de 14 senaste loppen. Hästarna kommer iväg i alla fall, men de idén kan inte vara med och köra om ledningen. Ralf Karlstedt prickar fullständigt maximalt med 7 Lindus Mirabella. Han tittar långt efter konkurrenterna. Var tog det hjälken vägen? Vilken lyckosam inledning. Så ska man utnyttja ett springspår. Det var verkligen bra gjort. Rian Kihlström, som hade ett bättre springspår, spår 6, missade totalt och får backa ner band på bland de allra sista. För ett Matador of North. 7 Lindus Mirabella i täten. Favoriten 3 Our Princess kommer upp på utsidan, så galopperar nummer 8 Hail Bob. Och Dan Widegren är nu på väg att ta över kommandot bakom favoriten 3 Our Princess. Han har kört henne 9 gånger. 8 gånger har han skurit mållinjen som etta. Och den börjat 500 meter på 1,16,7. Ja, det här är verkligen en härlig häst som ju i princip har gjort allting rätt. Nu fick hon jobba sig till sin ledning. Vi ska komma ihåg att hon idag möter betydligt bättre hästar, vill jag påstå, än hon någonsin har gjort. Så att skulle hon inte kunna fortsätta segerraden, så är hon förlåten för det. Men ja, nu kan hon bli svår att tugga när hon får ledningen. I andra spår nummer 5 Matti Snicks, rygg på ledaren då 7 Lindus Mirabella. Sedan följer som andra rest i andra spår nummer 4 Victor Imbrugland. 3 på innan 2 Västerbo Bracelet, 3 ytter andrahandsfavoriten nummer 12 Royal Gull, som körs av röd och vit kust, Kalmars Tommy Zackrisson. Man når varvet på långsamma 1,19,0. 4 i andra spår 9 Krigs Filimon, som är rygg som 5 i andra spår av stallkamraten 6 Bumper to Bumper. Fjärde inner 11 Molly Marim, sina före 8 Hail Bob, 10 I Got Rhythm heter hästen. Och nu har ju Don Widegren gjort det här loppet till mycket mindre än vad det från början var distansmässigt. Ja, han fick som sagt jobba lite för få ledningen, men fick överta utan strid, kunde sen sänka tempot. Och ja, nu är det som vanligt igen att hästarna i kön har problem. Widegren drar själv upp tempot fram i ledningen nu. Nu är det full körning baksidan är. Alprinsen som inte förlorat sedan den 11 september förra året. Nu kommer ett avancemang i tredje spår från nummer 4, Victor Brugline. 3 Our Princess, 5 Matti Snicks, 4 Victor Brugline. Det är 3 hästar i bredden och går in i slutsvängen. Jag vet inte, Thomas, som jag tycker att favoriten ser så här riktigt imponerande ut i det här läget. Ja, hon är definitivt trött, verkar dessutom ha lite problem med det nu stumma underlaget. Många anmäler intresse, bland annat andra favoriten nummer 12 Royal Gull. Som är ute i fjärde spår när de kommer in för upplopp. Men fortfarande leder 3 Our Princess. Don Widegren börjar hyrsa, börjar mana på sin häst nu som är lite stum. 5 Matti Snicks skaffar sin kommando. Längst ut till vänster kommer Tommy Zackrisson med 12 Royal Gull. Vilken känsla det måste vara. Han åker bara för sina konkurrenter. Han har en mycket, mycket fin häst. Det här är en häst som definitivt är med i derbyfältet, tror jag i alla fall jag. Han vann nu V70.